Vad fick du i julklapp? Många ordnade såna här presenter åt sig själva. Genom att flytta sina bolån till föreningsbanken. Det är inte för sent än. Låt oss räkna på dina boendekostnader. Räntan är lägre än någonsin, så vi kan spara mycket pengar åt dig just nu. Just nu har vi låga priser och låg ränta på begagnade bilar. Köp 5 paket gräddglass på en gång, så får du alla 5 för bara 39 kronor. Mer än 50 multipriser på Hemköp. Polycolor toningsschampo ger mitt hår en vackrare nyans. Det är den enda hållbara toningen som är pH-mild och som dessutom är utan ammoniak. Polycolor toningsschampo, en mild och naturlig toning. Så att mitt hår blir precis som jag vill ha det. Att verkligen få vara sig själv. Polycolor toningsschampo ger en mild och naturlig toning. Fler och fler väljer nu nya Viasensitiv, godkänt av Astma- och Allergiförbundet. För hela familjen, stora som små. Nya Viasensitiv är parfymfritt och effektivt mot fläckar. Huvudvärk kan komma plötsligt. Treo lindrar snabbt och effektivt. Problemet med att kissa på sig kan du mildra. Tena inkontinensskydd absorberar snabbt och säkert tack vare ytskiktet Blue Dry. Kan du nu gissa vilken av dessa kvinnor som använder Tena? Kanske den som skrattar mest. Tala med din distriktssköterska eller läkare så får du råd och hjälp. Nästa gång du ska laga något riktigt gott, ta en kokbok, välj ett favoritrecept och prova matlagningsfond. En finare form av buljong som lyfter fram det goda i råvarorna. Touch of taste från Bong lyfter smaken. Bara droppa i när du lagar, smaka av och njut. Så vill du att dina goda recept ska bli ännu godare, lyft fram smaken med Touch of taste. Kalv, hummer eller kycklingfond från Bong. Fanen, frågan! Beredda? Hur kan man minska utsläppen i miljön? John Eivind? Genom att välja Svanmärkt naturligtvis. Helt korrekt. Fungerar Svanmärkta produkter lika bra som andra? Självklart. Funktionen testas ofta innan man får Svanen. Ja, det är rätt igen. Nästa fråga. Vem står bakom Svanmärkningen? Regeringarna i de nordiska länderna. Poäng igen. Ja, får ni skärpa lite pojkar. Här kommer en bonusfråga. Vem vann 15 km i skid-VM i Oberstdorf 1987? Ja, det här är väl ditt ämne, Gunde. Gunde. Hä? John Eivind? Italienaren Alvarello vann. Och Gunde, du kom visst 23, inte sant? Visst är det tur att det här märket finns, pojkar. Svanmärket! Allt du behöver kunna för att välja rätt! Nicorette. Njut livet utan cigaretter. På Valborgsmässoafton fyllde ju kungen 50 år. Och i samband med födelsedagen spelade TV4 in detta hyllningsprogram.